Hei, jeg skal lære oss hur man kan emulera att returnera värden från en mixin och dess scope fungerar. Så till hjälp har vi vår H1 och P-tag. Tanken är att vi ska sätta en bakgrundsfärg på H1 med ett värde som vi får från en mixin och inte en hel regel. Så vi behöver skapa en ny mixin. Så punkt, color, döper den till. Och här vill vi få ut färgen röd. Vill vi ut härifrån. Så då gör vi helt enkelt att vi skapar en ny variabel som vi döper till bColor. Och så sätter vi den till red. Och i H1 så kallar vi på colormixin. Vi kör .color i H1-selektorn. Och sen är det backgroundColor-regeln. Vi vill ge ett värde. Och det vi kan göra nu är att vi bara skriver variabelnamnet som finns i color. Så vi kör add bColor i vår H1. För vi har tillgång till alla variabler som skapas inuti en mixin i samma scope där vi har kallat på den. Så i H1 här alltså. Så vi bygger detta. Less c style.less style.css. Laddar vi om. Så får vi röd bakgrundsfärg. Vi kan skapa fler variabler här inne. Så add tColor om vi vill. Eller kan vi blue. Och så lägger vi till vår H1. Bara color. Colon tColor. Så då har vi röd bakgrund och blå text. Bygga om. Ladda om. Och så rött och blått. Så alla variabler vi skapar i en mixin kommer vi åt utanför mixinen i det skåpet där vi har, om vi har kallat på den. Men om vi nu skulle ha en variabel med samma namn i förälderskåpet, så vi säger att vi har redan en som heter snabbla bColor i skåpet ovanför, och i detta fallet blir det globala skåpet som är orange. Då kommer bColor här uppe, den kommer skrivas över utav bColor inifrån ColorMixin. Så om vi bygger detta så kommer det fortfarande vara en röd bakgrund. Däremot om vi flyttar bColor till orange från förälderskåpet till att lägga det inuti samma skåp, alltså i H1, och bygga om och ladda om, då får vi en orange bakgrund. Det är för att variabler, då är man skyddade. Variabler med samma namn är skyddade. Om de ligger i samma scope som man kallar på mixinen. Så variablen bColor från inuti från mixin color kan inte skriva över värdet på variablen bColor som ligger i H1. Det var allt jag hade. Tack för mig.